Hej, jag heter Lars. Idag ska vi titta på ett av våra blästerskåp. Och det här är ett väldigt bra skåp. Dels för att du kan öppna den här luckan fram på. Så det är lätt att lägga in grejerna som man ska blästra. Och sen är det bra för du har fyra stycken lysrör som sitter här inne. Och tänder man här då så blir det ju ljust och fint så man ser vad man pysslar med. Sen är det en fotpedal och det är den som du stänger av och på blästerpistolen med. Och luften den kopplar man in här. Ja, här är också så du kan reglera trycket. Så att man brukar köra någonstans mellan 4-8 bars tryck. Och du behöver ha en kompressor som är så att den ger mellan 400 och 600 liter per minut. Men ju större desto bättre. Då får ju kompressorn vila emellan. Så att när vi säljer ett så här stort skåp så brukar vi rekommendera en 7,5 hästars kompressor eller större. Då fungerar det fint. Och jag tänkte jag skulle visa hur man använder det. Då börjar vi med att fylla på blästermedel. Och vi säljer såna här tunnor med blästermedel. Fördelen med dem är att det är precis lagom mycket för att hälla i en sån här. För man tror ju att man ska ha så mycket medel som möjligt i. Men det är inte bra. Det är bättre att man byter ofta. För det blir ju förorenat och det blir slitet. Och har man inte så mycket då så är det lättare att byta. Nu ska vi ta och hälla i här. Och det vi häller i idag då, det är lite aluminiumoxid. Det passar bra när vi ska blastra aluminiumdetaljer som jag hade tänkt göra. Så. Sen är det ju så fiffigt då så att den här tunnan den passar under här faktiskt. Så när det är dags att byta, då öppnar man bara locket här och så faller det ju ner i tunnan. Nu ska jag inte tappa ut det här för då har jag ingenting att blästa med. Bäst att stänga igen. Så, man kan stå där. Sen är det nästan alltid så att man behöver justera in blästerpistolen för att få den att fungera riktigt bra. Och det gör man genom att flytta läget på det inre munstycket här. Det yttre munstycket det får man byta för att det slits. Det är ett sånt här keramiskt munstycke. Men sen sitter det ett munstycke innanför här som då reglera läget på luften och då släpper man på den här lilla mässingsmuttern där och sen så skruvar man läget på den och så tittar man och det är lite grann beroende på vad man har för kompressor och hur mycket luft så man får prova sig fram. Men sen när man har hittat rätt läge då drar man åt så att det inte håller på att ändra sig. Nu får vi se om det fungerar för mig här eller om vi får justera. Man kan ju nämna några ord om storleken på det också. Se om jag har någonting att mäta med. Invändigt mått här är vi har 1,18 där och sen på djupet då så har vi 87 cm och höjden upp här den blir 85. Så att det är ett rejält och bra skåp. Man får in stora grejer. Det är till och med så att man kan få in en bildskärm om man vill. Så, den passar som handen i handsken där. Och sen är det dags för blästring då. Så fäller man ner locket på det här viset. Så stänger man där. Så, och sen så stoppar man in sina händer i de här handskarna. Ja just det, det kan vara bra att slå på dammsugaren också. Och det gör man här. Nu kommer det låta lite grann. Så. Vi ska ta och blästra min ventilkåpa istället för den har jag faktiskt tänkt blästra så jag tycker det är viktigare.
Så där. Då var all färgen borta. Nu är det inte så lätt att se för den var ju silver innan också, men all färgen är borta. Jag tycker det gick riktigt, riktigt bra. En sak som jag glömde säga är att det finns olika munstycken. Alltså de här rosa sakerna som sitter här i, det är olika storlekar på dem. Och jag har 7 mm munstycke i nu och det fungerar jättebra ihop med den här aluminiumoxiden som jag har kört i detta sammanhanget. Men det är samma sak med det som är injusteringen här, att man får prova sig fram. Det beror helt på vad man har för kompressor och vilket blästermedel man har. Men jag är nöjd med resultatet. Nu ska jag ta och måla det här så att det blir snyggt och så ska jag ta den andra ventilkåpan.